Hej, god afton på dig! Ja, jag var på rättegång i Attunda tingsrätt idag där Gustav Kasselstrand var målsägare i och med att han blev dödshotad på Arlanda. Och det finns ju på Alternativ för Sveriges kanal, själva filmen, men jag kommer att lägga ett klipp här precis innan. Själva intervjuerna med Gustav skedde på Attunda tingsrätt. Och ja, det var en lite parodisk där den åtalade, jag försvarade sig vilt av en kvinnlig advokat och försökte måla upp honom som väldigt utsatt i det här läget. Det var så synd om honom och han själv satt ju och bluddrade och ville inte minnas speciellt mycket fast allt visades på film. Och Gustav försökte man göra, det var verkligen så här blame game, att ja, men det var ju Gustav som provocerade och han har ju använt det här i marknadsföring sen för AFS och ditten och datten. Men dom kommer den 8 november. Men jag lägger ett klipp här så får du själv se. Och sen så lägger jag också intervjun jag gjorde innan rättegången med Gustav och efter rättegången med Gustav. Så klipper jag bara ihop de två så får du smaka lite på vad han hade för tankar om själva rättegången. Det är ju lättast att den som sitter mitt i som målsägare får berätta. Så, mycket nöje. Först har vi det här lilla klippet där han blir attackerad som han filmar och sen så får du tar del av hans tankar. Och som vanligt, bli inte allergisk när jag säger tack för att ni som vill stötta kanalen också. För att det tar tid och kraft och herregud vad mejl jag får från folk som ska bli räddade hela tiden. Och det är så livet i fronten. Och jag menar, det finns de som gnäller så här, ja bara swish. Ja, faktiskt. Jag vill också faktiskt ibland kunna få ersättning för den tid och energi jag lägger ner. Och byt gärna skor med mig så skulle du se min mailbox och samtal och rädda mig och rädda hela världen och gör det åt mig och bla bla bla. Det är sånt som jag och andra YouTubers får leva med. Och det är därför vi är så tacksamma om ni vill stötta. Och det är inget krav. Ni kan titta alldeles gratis. Men det är det här som återkommer ibland bland gnällputtar som förmodligen själva aldrig skulle vilja jobba gratis. Även om slapp står i fronten och slapp blir drevade emellanåt, för det blir vi också. Och ibland så hamnar vi i tingsrätten och blir åtalade. Sånt är livet. Nåväl, nog med det. Ha mycket nöje. Det är korta intervjuer, men vi börjar med det klippet som föranledde själva åtalet. Jag önskar dig en bra kväll. Ha det gott. Hej. Ja. Ta bort din lur. Jag filmar precis vad jag vill. Ja, men lyssna här. Du kommer fram till mig och kallar mig horunge. Jag har mina åsikter. Jag skiter i om du har dina åsikter. Jag har mina åsikter. Jag skiter i om du har dina åsikter. Och om det inte passar så åker du hem från Sverige. Förstår du? Jag åker till din mammas fitta, din horunge. Om det inte passar så åk hem till ditt land. Du har tur vid en allmän plats, annars har jag slått ihjäl. Ja, okej. Okej, du åker hem till ditt land bara så du vet det. Ja, vill du filma? Kör. Ja. Kom, filma. Absolut, du kan filma hur mycket du vill. För att jag bryr mig inte om probleminvandrare som du själv. Jag knullar. Snälla, du står och skakar med dina händer. Du är hur rädd som helst. Jag är för arg. Jag dödar. Jag slår ihjäl dig. Lyssna här. Du kommer hit till mitt land och kallar mig fula saker och tror att du bestämmer det här landet. Det är för du är horunge, du är fascist. Snälla nån, det där biter inte på mig. Du kommer hit som en missanpassad invandrare. Du kommer fascist. Och skriker till du människor. Fascist. Jag bryr mig inte om de här sakerna, förstår du? Och om det inte passar i Sverige så åker du hem till ditt hemland. Jag kokar, jag slår ihjäl dig. Du verkar hur rädd som helst. Du skakar. Jag är rädd för din mammas fitta, din horunge. Vad gör du ens här? Vad gör du här? Du tar dig rätten att komma till mitt land och skrika och hålla på. Tror att jag är rädd för missanpassade invandrare? Och hem till ditt land om ni inte passar i Sverige. Okej? Ja, då har jag glädjen att stå här med självaste Gustav Kasselstrand och vi ser ju sal 5 bakom honom här där vi faktiskt ska bevista en rättegång om olaga hot mot dig. Och vi behöver inte dra själva storyn för jag har ju lagt upp en liten film för det som från
Alternativ för Sveriges kanal här om vad som hände på Arlanda. Men några frågeställningar. Varför har det tagit så lång tid att, innan det blir rättegång? Ja, det kan man fråga sig. Det här hände ju 1 maj 2022. Nu är det 1,5 år senare. Det var ett brott som var ganska enkelt att utreda. Jag filmade händelsen. Hade turen att möta polis bara några minuter efteråt. Och de lyckades även identifiera den här misstänkta gärningsmannen strax därefter. Så allting fanns egentligen på plats redan samma kväll. Ändå har det tagit 1,5 år. Jag har behövt ligga på polisen flera gånger. Och det här borde vara ett prioriterat brott. Officiellt sett så är det ju det enligt polisen. När det är olaga hot mot någon som är politiker eller opinionsbildare. Men det har inte hamnat på de enheterna. Så att det här har lagts i hög bara hos polisen. Men en fråga är ju då när man kommer in på en partiledare för ett visst parti där. Det har ju gått lite tal om att det kanske funnits benämningar som högerextrema även hos polisen. Kan det stämma? Jo, men precis. Det jag säger nu, det är ju inte bara min teori, utan vi har ju bevis från polisen där Pia Frödeberg på gränspolisenheten i ett internt mejl till tingsrätten skriver att jag är en, citat, högerextremistisk partiledare, slutcitat. Ja. Och därför vill de då att den här åtalade ska få en offentlig försvarare, vilket normalt sett inte beviljas i den här typen av mindre brottslighet. Men det visar ju att polisen definitivt inte har velat prioritera det här ärendet, och de har väl konsekvent under hela den här tiden egentligen försökt serva honom mer än mig, trots att det är jag som är brottsoffret. Ja. Så, ja, det är definitivt uruselt och visar ju behovet av att städa upp i rättsväsendet. Ja, och både du och jag, många med oss, har ju så att säga sett hur, ja, man kan nästan definiera rättsväsendet just som väldigt korrupt. I och med att man så tydligt skiljer på person och person. Och om du skulle varit kanske en vanlig socialdemokrat som hade blivit utsatt för det här på Arlanda, tror du att det hade gått snabbare då med rättsprocessen? Ja, ja, självklart. Ja. Och det där har jag tänkt mycket på under hela den här processen. Jag tillhör ju fel parti. Jag är partiledare för Alternativ för Sverige, och det är klart att inte jag får samma behandling som någon politiker eller partiledare för något annat parti. Så visst är det så att den här demokratibrottsenheten, ja, de utreder en del demokratibrott, men bara om brottsoffret har rätt politisk uppfattning. Och det är samma röster som alltid pratar om alla människors lika värde som ofta sitter och styr de här sakerna och skapar en större segregation, kan man säga, polarisering än vad många andra gör. Men vad har du för förväntningar inför rättegången nu? Vad tror du kan bli så att säga utkomsten av den? Jag har ju läst förhöret med den åtalade, och han förnekar brott. Han säger sig absolut inte vara redo att betala skadestånd heller, för han hävdar att det är han som har blivit kränkt, inte jag, trots att det är jag som har blivit mordhotad och hela min familj faktiskt. Han menar att jag bär lika stort ansvar för den uppkomna situationen som han. Och dessutom så beklagar han sig över att jag inte verkade bli så rädd för hans hot. Och försöker därmed gå fri genom att hävda att, att jag borde ha blivit ännu mer rädd då. Men man kan ju såklart inte ta ut någon seger i förskott, det gör jag absolut inte. Men det borde ju objektivt sett finnas goda möjligheter för en fällande dom. Men i dagens rättsväsende så vet man aldrig, det går inte utesluta att det kan bli en friande dom. Med hänvisning då till att jag, vilket är totalt felaktigt, skulle ha provocerat honom eller liknande. Jag vågar inte lita på att rättsväsendet idag i Sverige är objektivt och behandlar mig som en medborgare med likhet inför lagen. Men det är ju så tydligt i filmen vad som pågår, och sen är det ju så att man har tidigare hävdat att man bedömer så att säga straffnivån på olaga hot baserat på hur mycket det har skrämt brottsoffret. Och vi ska väl se om rätten då anser att du har varit för cool liksom, och att man då ska kunna sänka kanske straffet för den här. Ja, jag har ju läst på och även rådfrågat advokater under den här processens gång då, att det som egentligen ska bedömas är ju om det som sades var menat att orsaka fruktan hos personen som tog emot det. Ja. Och det är ju helt uppenbart att personen
hade som syfte med de här orden att faktiskt hota mig, att jag skulle känna mig rädd. Ja. Sen om man är av lite hårdare virke eller lite härdad, det innebär ju inte då att du har rätt att springa och hota en sån person hela tiden. Nej. Utan det är fortfarande syftet som är det intressanta, och syftet är ju glasklart här. Han ville verkligen hota mig. Mm. Jag ska inte säga att jag blev livrädd, men jag tog situationen på stort allvar och var beredd på att det kunde bli handgemäng. Det uppstod en hotfull situation. Just det. Och skulle jag stötta på den här personen på stan, så skulle jag ju naturligtvis behöva vara på min vakt, eftersom det är en person som uppenbarligen saknar någon form av spärr. Så objektivt sett tycker jag att det borde vara solklart att det blir en fällande dom. Men jag lägger in en brasklapp här att svenskt rättsväsende är inte helt och hållet att lita på, så vi får väl se vad domen blir. En sista fråga. Hur har du som person påverkats av det här hotet? Har du känt rädsla, eller har du kunnat släppa, eller vad befinner du dig i det? Ja, alltså som partiledare för Alternativ för Sverige så är man ju beredd på att det kan finnas enskilda personer som har så starka antipatier att de blir hotfulla. Det är dock sällsynt. Särskilt sällsynt är det att det sker fysiskt. De flesta människor sitter och hotar på internet men vågar inte komma fram som den här personen gjorde. Men givetvis påverkar det när man får ta emot hot. Man är ju hela tiden med på sin vakt. Jag är ju själv småbarnsförälder och tillbringar ofta tid ute i samhället med min fru och mina barn. Så att vetskapen att det finns personer som hotar att slå ihjäl mig gör ju att jag såklart måste hålla koll lite extra omkring mig. Ja. Men den som lever får se, den som överlever den här rättegången får ju se vad utkomsten blir. Och som vanligt efter avslutat förhandling lär det dröja ett par veckor innan domen kommer. Men jag önskar ett jättestort lycka till den här och hoppas att rättvisan för en gångs skull visar sitt sanna ansikte. Ja, stort tack Lennart. Och sista kommentar här är att ingen media har skrivit ett enda ord om det här utom vissa alternativmedier. Mm. Inte ens alla alternativmedier har skrivit. Ja. Så även det sänder ju en tydlig signal om att hot som riktas mot personer som tillhör oppositionspartier ska inte tas på lika stort allvar. Ska inte behandlas på samma sätt som om det vore en person med rätt politisk uppfattning som hotas. Ja. Men inte en enda rad fortfarande. Ja, då kommer vi uppmana alla tittare här och sprida det här extremt mycket så att det här blir belyst. För att det här är ju någonting som jag känner är viktigt att belysa. Så vi ska titta till och kanske hinna ta ett litet snack i pausen också hur det har gått och känslorna där. Men tack så här länge i alla fall. Tack. Ja, Gustav, då har vi genomlidit en rättegång här och det var ju lite tekniskt strassel också i början. Men dina tankar om vad du har varit med om inne i rättssalen? Ja, det blir en ganska absurd situation när han framställer sig som den som har blivit kränkt. Hans advokat pratar som om det är han som har blivit mest utsatt i den här situationen. De tar på sig offerkoftan och försöker lägga skulden på mig. När verkligheten är att det är jag som har blivit utsatt för flera mordhot. Så det är en bizarr upplevelse att sitta i en rättssal där den här personen då absolut inte menade något hotfullt mot mig med att säga att han skulle slå ihjäl mig eller döda hela min familj. Det var absolut inte menat att orsaka fruktan hos mig. Så jag hoppas att rätten ändå kan värdera det som har sagts idag och att de kan titta på filmen och se att det här är en aggressiv man som kommer fram till mig väldigt nära, hotar mig, och att jag knappast har provocerat fram den här reaktionen. Det är där man säger nu att det var så provokativt för honom att jag filmade att han var tvungen att hota mig till livet, men att han inte menade någonting. Men jag hoppas här ändå att rätten kan se vad det egentligen är som har hänt på den här filmen. Ja. Och min reflektion är ju naturligtvis samma som din, att det var väldigt mycket att man bytte offer och bödel så att säga, och gjorde dig mer till bödel, i alla fall från advokatens sida, och han var utsatt. Och samtidigt så var ju han väldigt rörig i sitt framträdande också, hade dåliga minnesbilder och så vidare. Du var ju väldigt klar i hur händelseförloppet hade gått och så vidare. Men dom kommer den 8 november, så att vi får väl se fram emot en uppföljning. När du sa de 18 november kanske? Ja, 18 november kan det vara. Nu ska vi säga två veckor. Eller 16 november kanske? Ja, två veckor från idag i alla fall. Precis, om två veckor från den 25 oktober. Precis. Ja, vad kan det bli? Ja, vi ska kolla här. Idag har vi den
25 oktober. Ja, då har precis, vi 8 november, förlåt, ja, du har helt rätt. Ja, jag absolut, tyckte jag ska det. Jag ska inte rätta dig igen. Jag hörde fel där inne. Ja. Precis, 8 november får vi reda på hur det här har slutat. Ja. Och då får vi väl se om någon av parterna väljer att gå vidare på något sätt. Ja, vi släpper iväg den, Gustav, du har bråttom. Men tack för att du ville ta dig tid. Tack själv, Lennart. Bra, hej.